Hej och välkomna. Det är jag som är professor Rock. Jag har programmerat några olika appar. Du kan läsa mer om dem på den här sidan. I den här filmserien så tänker jag visa hur jag har programmerat professor Rock 25. Instruktionsfilmerna finns i min appskola. Då kör vi igång. I förra filmen så lärde vi oss hur vi gick från startscenen till den första frågescenen. Och då lärde vi oss med hur man tog bort alla bilder. Och vi la också in den första frågan. Så att den trillade neråt. I den här filmen ska vi göra så att frågan stannar och studsar till här på professor Rock-texten. Som ju är en bild. Och vi ska också lära oss hur man lägger in text. Och det gör vi så här. Jag kom faktiskt på att den här koden som gör att bilden faller ner. Jag ska klippa ut den och klistra in den före professor Rock-bilden. För annars så lyder inte professor Rock-bilden den koden. De kommer liksom så i ordning. Så grejer som finns efter en sak lyssnar inte på dem. Men nu ska det fungera. Och den här raden gjorde så att frågebilden trillade neråt. Och nu när jag vill att den då ska stanna på professor Rock-texten så måste vi ha en kod här. Och då skriver vi följande. Physics.addBody med stort B, parentes, PR-text, som ju bilden heter, komma, citattecken, static, efter citattecken, komma, sen klamrar, som man ju gör genom att hålla in alt och pil upp-knappen och trycka på parentes, tangenten. De här, innanför de här klamrarna skriver man friction. Är lika med 1000, komma, bones, lika med 0.2. Om jag nu sparar detta och uppdaterar simulatorn, går till första scenen, så kommer frågan att studsa till och landa på professor Rock-bilden. Nu ska jag lägga in den texten där poängen kommer att stå. Och det påminner väldigt mycket om att lägga in en bild. Poängtexten. Jag skriver så här. Poäng är lika med display.newText med stort T. Parentes, citattecken. Och innanför citattecknen så skriver jag den texten som jag vill ska synas på skärmen. I det här fallet poäng kolon. Efter citattecken, komma, 0, 0, nya citattecken och innanför helvetica. Efter citattecknet, komma och 20. Det finns texten där egentligen. Ska jag bara ge x och y-koordinater till den. Poäng.x är lika med 70. Och poäng.y är lika med 30. Jag vill nu spara detta. Och
Uppdatera simulatorn. Gå från startscenen till scen 1. Bilden ramlar ner och stannar som innan. Och nu finns här den här texten som vi precis har lagt in. Så i den här filmen har vi gjort så att frågebilden trillar ner och stannar. Och vi har lagt in text. I nästa film så ska vi lägga in mer text och också svarsknapparna. Och svarsknapparna kommer så småningom då få den funktionen att när man trycker på dem så om man svarar rätt så kommer man komma till nästa scen där en ny fråga kommer synas. Men detta var allt för denna gången och glöm nu inte att NO är rock!